Ingrip om 30 sekunder. Jag beordrar dig att ta kontrollen över kontrollbordet. Jo, såklart. Det är ju den där. Nej. Nu kan du ta farväl av Efemikron, Alfeios. Hej då. Arya, stoppa dem! Det flyter omkring en hel del i havet. Aronax avgår. Vill du följa efter? Ja, åk! Ett flertal ubåtar från världshavsbevakningen närmar sig västerifrån. Arya! Nu åker vi härifrån. Men vad är det här? Jag tror det kallas för superslime. Prydlig mena råtta. Han hade mag att kalla mig hejduk. Här är jag! Hjälp! Jag har stängt ner säkerhetssystemet. Vi får programmera om det hemma på vår bas. Sa du att Alfeios aktiverade Efemikron? Hur då? Han lär vara släkt med det lemuriska kungahuset. Han ska visst ha någon bördsrätt. Om han hittar lemurien, då kan han kontrollera skräcken. Jag vet inte vad det är, men... Va? Då är det slutlekt för oss allihop. Eller hur, Fontan? Fontan? Men var har hon gömt sig? Du kommer aldrig hitta mig. Jag är en fantom, Ante. En ninja. Mamma!